precis få körkort också. Fasen, köra hem också sam. Vi kan ta och kolla upp det. När den kommer ut. Sign. Silent Hill. Två. Nej, den släpptes 2001. Silent Hill 2. Just det, ja. Item equipped. Fan, så 2001. Är det så länge sedan? Som kom ut 20, eller som kom ut 99. Ja, det ser man. Orb of Light. Det ser man, jag har de där två. BRB hörni. Fastän jag skulle ha fyllt på vatten. Vattenmuggen. Tror ni man kommer ihåg det? Självklart inte. Nu ska jag skriva bort items. Nu kan jag använda. Defense är någonting jag behöver. Ah, fel knapp. Sorry. Nothing found. Legs of haste. Ooh. Thank you.
Ja, måste ju söka. Inte prata. Ja, Anis. Hör du? Hesa Fredrik här nu då. Man kanske inte hörs så väl. Jag bara för knappt nu. Jag tror att jag gjorde. Mm.
Nethery. Ja. Förlåt. Nu har du. Ska vi göra en promote innan vi avtacka. I hereby make a promotion. Now, Knight Ken shall be known as a paladin. Congratulations, Ken. Can I help you another way? Mm-hmm. Luke wants a promotion? Yeah. I hereby make a promotion. Now, warrior Luke shall be known as a gladiator. Hade vi någon till? Nej, jag tror inte. Ska vi se, vart har jag mina vänner? Där! To leave behind. Luke! Take care, Luke! You. So? Ska du gå ut? Ska du gå ut? Ja, då kommer jag. Ja. Ja, jag kommer igen. Jag kommer. Ja, men hur var det? Precis, jag tror att få vagn eller få ekipaget att röra sig. BRB hörni, igen. Så där då hörni, då är jag tillbaka. Så då.
har vi gjort då i skada? Ja, just det. Ja. Precis. Heat axe. Longsword. Ah, bronze lance. Ja, då får vi hoppas på att jag får den där heat axe igen. Men ska vi skratta med lycklig om jag lyckas få den två gånger på rad? Andra spel, Ekberg. Från barndomstiden. Eller kanske äldre tonåren. I Japan släpptes den. Ja, precis, Ekberg. Har man spelat sen då så... Just, ja. Med, ja precis, när 3D-tekniken kom till spelvärlden. Oh my god. Mhm. Med senaste Super Mario, eller senaste Mario, nej det blir Super Mario. Nej, Mario, förlåt. Men senaste Mario, då till 64 och Zelda med Ocarina of Time. Alltså jag vet inte hur det är med dig, Ekberg, men alltså, jag börjar känna mig riktigt gammal.
Jag börjar nästan känna mig äldre än när. Ja, Anis, jag börjar känna mig gammal. Men ja, jag vet att det finns de som är äldre. Ja, jag skulle säga att vi lite mer än bara känner till dem. Mer för att vi har liksom varit med, att de kom under våran uppväxt. Så att man har faktiskt fått varit med och spela på dem. Ja, absolut. Det är väl någonting som jag känner att dagens ungdomar i alla fall inte har fått lärt sig. Så det är väl... Skulle jag vilja påstå att brister hemifrån? Jag kommer ihåg när min morfar fick köpa hem, eller fick köpa Intel 286 och 386 från genom jobbet. Alltså det... Det var tider det. Där förstås, hörni. Jag skulle vilja påstå att spelen förr i tiden, om vi säger då Super Nintendo, Nintendo, på den tiden så var det mer koordinationskrävande än vad det är i dagsläget. Det är väl lite grann vad jag tycker och känner. Excuse me? Någon som vill tillägga någonting? Kom igen.
Yes! Yeah! Tackar! Jag känner inte att dagens spel kräver samma precision av koordination. Ja, men det gör du rätt i. Det finns en morgondag också. Men du då, Ekberg, ska du streama någonting imorgon? Anes, var snäll och ge Ekberg en shoutout. So, for those who hasn't already given Ekberg a follow, please go to his page and give him a follow. And I believe he's gonna stream tomorrow night. He usually streams at 7 p.m. Central Europe time. Believe me, you will not regret it. Ja, natt på dig då, Ekberg. Så får jag önska dig en god nattsömn. Förresten, Anis, hur fungerar streamen för dig nu? Flyter det på? Eller hackar det som du brukar göra? Godnatt, Ekberg. Ha det gött du också. Ja, men det är bra det, Hannes. Mm.
svara alls. Men du svarar inte på min fråga som jag ställde tidigare. Vet du om, eller har du stora fönster? Eller har du normalt, alltså typ vanlig storlek på fönsterna? Nice kanske har en lösning med din uppkoppling. Men de hade bara byggt fönster i köket. Vet du om det är två eller tre glasat fönster på... vet du om det är två eller tre glasat fönster... för övrigt i lägenheten. Är du kvar, Nico Nice? Och kolla här vad hon svarar. Då så. Då ska vi inte rösta öron så jättemycket.
Sådär. Jättebra det, gumman. Mm. 4105. Åh, mer än dubbelt eller? Ja. Thank you.
alltså. Det är bra. Som sagt, det bör inte vara så jävla tjockt. Och avskärmande. Oj. Nej. Nej, jag och Nikolas, vi försöker bolla lite idéer, Anis, på hur vi ska kunna hjälpa med din dockoppling. Förresten, har du pratat med dem på supporten? Anis. Nej. Inte. Ah, nej. Nej, nej. Det förstår jag. Förhoppningsvis vara sköld i ett slag. Mm.
statuskamera. Missar du nu då bryt back. Då skulle jag höja att bryta. Indeed. How rude. I am I'm Domingo at your service. Okej då. Det kom faktiskt någonting bra då av att jag gjorde bort mig. Mm-hmm.
Flamingo. Har du så bra, Anis? Så får jag önska dig ett krya på dig. Så får du ha det så bra. He's a good fighter when it feels like it. All right. That feels comforting. Fighting on alone, yelling about vengeance. Jaha. Där, titta där då. Welcome to this. I've been expecting you. Raids. Jaha. Kanske. How can I help the child? Run bot. Now, Mage Tao shall be known as a wizard. Thank you.
tror att han är ett beast. There you are. Talk. Join. Center. Magic creature.
på då, du får busa. Åtta, det är bra, det är bra. Oh.
viktig. Så dramatiskt behöver det inte vara. Ja. Nej. Det har jag inte. Syran talade om att hon skulle åka dit i alla fall. Syran sa att hon skulle dit. Ja, jag gav förslag på Resorb.
Okej. Okay. Ja. Now, Swordman Skugis shall be known as a hero. Jo, bror. Ja. Först och främst så klantade jag till mig. Så att jag förstörde den progression jag hade gjort. Men... jag fick någonting bra utav det. Jag hade ju glömt gjort en grej med Domina-ägget. I den rullande staden så kan man ju... där kan du få ta på ett... ja, en grej som gör att du heter värmer ägget. Och få ägget att kräcka. Ja, jag har glömt den i första omgången. Ja, jag vet. Alltså en gåva är en gåva.
om jag säger så. Men... Om jag kommer ihåg det och spelat. Ja, det är ju en annan sak. Det är dina pengar. Vill du ge mig så gör du det. Tack så mycket.
Kan du fixa? Nu just det. Ja. Vad ska jag göra? Men grejen var att han fattade ju så mycket i vårt liv och runt omkring oss att vi skulle inte klara det. Och det, därför är vi liksom på grund av honom. Ja. Hade han inte gjort som han hade gjort då, så hade det sett helt annorlunda ut. Ja. Så grejen var ju att vi faktiskt skulle behålla det och då blir det sena bort. Vi hade ju berättat för våra familjer och liksom vänner till oss och sådär. Jag hade liksom börjat planera, men sen blev det ju att precis. Vi kände att okay, vi mår redan så jäkla dåligt nu. Då ska vi se här, då ska vi se. Game. Redeem code. Det ser jättesjukt ut. Alltså de fakturorna är sjuka belopp. Och om man ändå så snäll på staden här, då kan man tänka att är ett barn till på väg, kanske inte ska fakturera 150 000 i månaden. Alltså, eller skynda på. Battle chest. Alltså gör en massa saker. Speciellt om staden som har betalt. Det är typ lite klokt med. Men det finns nu när säger, alltså det finns faktiskt när man firar med hemma när man är 4 år. Och alla är redeem another code. Det kommer Alexander här och hon gick sen sin pojkvän som liksom jag följde på några gånger. Rise of the... Jaha! Och så kommer ju... Tackar! Jag har köpt någonting. Men du kommer ju få Sveriges finaste hus eller någonting sånt där.
Tackar, bror. Titta, det är okej. Jag är inte ens för den andra dödsluten. Han kommer inte att säga att du... Så, då ska vi ta och installera den också. Vi har även pratat mycket om missbruk. Att han har kört bil och påverkat, han har rört på jobbets grejer. Kan det vara då? Många kollegor som har sett honom är väldigt kortna. Eller hur ser det ut där på? Det här med droger och marijuana och hörselsnäck, är någonting som du har sett någon, eller hört någonting om också? Alltså, 100%. Man kan säga såhär, alltså det här huset är stort upp i den här kvadraten. Men alltså, det har luktat så mycket. Det har varit alltså på den nivån att jag säga, hur kan det lukta så mycket? Hur mycket har det liksom? Så han har haft droger här? Ja, jag sa till honom så många gånger att ha inte det här i mitt hem. Det är jag som mest har respekt. Ni är gravida, ni har barn. Det är liksom... Där. Precis, jag vill jobba. Alltså man kan ju inte göra det här jobbet liksom. Och hem någon annan. Mm. Sen kan man hålla på med. Så. Sådär, bro. Då är den... Kolla på, ladda ner och installera också. Nej, precis. Jag pyttade upp hela vapen också. Nej, men snälla. Nej, men... Åh, du får ju bra, tack. Ja, men då säger jag tack så mycket Dinarian för Diablo 3 med expansion. Aj, nej. Svarar. Thank you.
Ja, nej, vi ska göra klart den här striden. Vi avslutar ju att den saken är säker. Det är ju som så. Nu så ska jag bara veta torsdag. Men den här gången... Det här är första gången jag blir besegrad. Ska jag berätta för dig. Ja, så det var det. Jag ska veta vad det var, alltså. Det var riktigt massiv. De först stormade Domingo. Förlåt. Alltså de riktigt stormade Domingo. Så gick jag upp för långt på inget där. Svagare just nu när jag precis har promotat honom. Ja. Ja, jag sa ju. Jag gav det precis som shout och sa tack. Nej, precis. Du hörde inte. Du hörde inte mig. Du kan väl få en pass på den här gången.
gör så här. För lika mycket XP. Hoppa och göra ett slag som har fyra månader. Yo, Seagull. It's okay, Seagull. How are you doing, man? And it's okay. I'm about to go offline soon, anyway. But it feels nice that you're here for a minute or two. Spreading some love. Ah, American holiday. Nice. By the way, I need to check your stream someday. The stream you had your birthday stream. So, oh, by the way, everyone. Yeah, it's Thanksgiving. There, guys. There you have another awesome streamer. He is currently streaming Rogue Company, which is a first-person shooter game. And, believe it or not, but Seagoat is a decent player. I was so drunk on that stream. Yeah, I figured. I saw all those messages that you sent me on Discord. A few of them are not that readable, to be honest. Got some really cool stream effect. Special effect? Nice. Well,
might really need to check you out again really soon. Luckily, not on the stream. Well, lucky for you. Unfortunate for everyone else. Good thing that your family weren't here yesterday. And so are you. Not in a good way. When you weren't in your best behavior. So hungover. No kidding. Yikes. Well, as I said, you must have been hammered. But don't make it a habit, please. I believe it. Like a 9 average. Damn. Awesome, man. That's good. Well, I hope that my shout out might attract you people to your stream. And maybe rate.
instead. Average. Or 9 average. To at least 9.1. But if I can help you raise it to a 10, then we'd be happy. Alright, Seagull. Well, take care. Don't overheat. And take it easy with the Jack Daniels. For the evening, for the holiday. Thank you, Seagull, for stopping by. No.
Critical attack. Oh, freeze level 2. Great.
19. Jeez. 34. Thank you.
One point. Of